straffen istället. Oj, ute där. Öhman har kull. Alltså kommer kanske igen för Naman. Är det en man ute på kanten i matchen? Det är inte så ofta vi har sett, eller hur? Nej, kanske den här typen av matchen inte riktigt så här långt. Så det är... Felix Michel, topada yakın kaleci Kayacan. Felix Michel.